Tjena, Max Jonsson här och jag befinner mig i vackra Norrköping på premiären för Görs fiske, eller för hela Motala ström, den 15 februari. Så jag tänkte helt enkelt gå och kolla lite här vad det är för folk som fiskar här och vad de fiskar efter. Tjena, jag heter Max från LSF Fishing Team. Ja, vad fan? Max! Sätta dig, vad fan? Tja! Fan, vad kul du är! Fan, vad du är! Oh, Max! Fan, är du här? Ja, oh, fan, har det gått för dig då? Nej, helvete, kasta bort en jigg, böjt en krok, fan, i massa skit här. Ja, oh, fan, inte det kul. And lose if you're going for a ride. Yeah. And lose if you're surfing on the tide. And lose if you're buying tonight. Ja, så att säga. Nu börjar klockan närma sig 10. Inte hänt någonting. Vi har haft lite botten, lite rycka lite bet med grej. Ja, då kör vi till så mycket mer. Vi laddar väl snart för att dra och käka lite kubbe. Sen mot eftermiddag tänkte vi skulle köra lite gött. Och eventuellt med havsör. Men vi satt som en spelat på. Ja, så mycket mer kan vi inte säga, för just nu är vädret pissdåligt. I alla fall, vi har till exempel så har vi träffat några från Sting Productions. Aremyr och Filip och company. Träffade några Christer Kesar, Stefan Nyström från Sportfiskarna som står bakom oss nu. Vad jag snackar med. Lite till en kille står och säljer lite för Sportfiskarna håller på. Nej, så jävla fett. Ja. Slit. Ja, för fan. Tuff dag, tuff förmiddag. Inte ett jävla piss. Men ja, jag bara laddade efter eftermiddagen. Sekreteraren från Sportfiskarna, Stefan. Kenneth Mann från Cityfiske skulle haka på. Så då är det dags att börja ge sig på Gösta igen. Det ska bli jävligt trevligt. Så, men nu... pizza. Vad skit fan. Alltså fan, det här som ska bara svida till nu igen bara. Hur stör det låter när jag sån äter? Ah, hur har dagen varit då? Ja, vad ska jag säga? Kan bra. Jag har två fiskar. De vägde... nej, de vägde ingenting, för jag fick aldrig upp. Men i alla fall så var det jävligt. De stod bara tjura på fan och bara drog. Nej. Sjukt starka fiskar. Nej, vi använder relaxingar från Relax då. De har funkat jävligt bra. Det är 4 tum tror jag. Men ganska tung iggska i alla fall. Ja, 14 gram i alla fall. För att komma ner riktigt ordentligt. De är från Skeppsfoneringen i Nyköping. Väldigt schyssta killar som hjälpte oss på den här resan. Så vi kunde få med oss till nya grejer. Så ser det ut. Nu filmar vi fisken. Ja. Så här ser vi en gös. Och du heter? Daniel. Grattis Daniel. Tack så mycket och tack för hjälpen. Hör på en jig, antar jag. Ja, den som du har där. Riktigt snyggt, ja. En sån där. Sen som vi köpte förra gången vi var här. Ja, tack så mycket. Hej då. Så, då har jag i alla fall varit med och landat en fisk idag, Sebbe. Oj, jävlar! Oj, jävlar! Det där måste vi ha med. Fan vad grymt!